på er! Idag ska jag vlogga! Jag vloggade igår så det känns lite konstigt att vlogga idag igen. Men för er så kommer det nog inte två vloggar i rad. Så att ni kanske bara, ja men gud vad pratar hon om? Men jag ska försöka inte blanda in så här dagar och hålla på. För det blir säkert bara jättekonstigt för er. Idag tänkte jag i alla fall vlogga för att jag är typ ledig från skolan. Klockan är redan 12. Men... jag hade en lektion i morse så jag gick upp liksom 6 som vanligt för det var första lektionen. Och sen så var mina andra två lektioner jag skulle ha haft inställda. Så jag åkte hem och varför jag inte har börjat filma är för att jag har mått ganska dåligt. Jag har haft ont i huvudet och mått illa så jag har bara legat på min säng och sen nu har jag precis ätit. Så nu känner jag mig lite bättre i alla fall i magen. Sen så har jag fyllt 16 så att ikväll ska jag köra bil för första gången. Och jag tänkte att ni vill säkert se det. Ser ut. Alltså hur dålig jag är liksom. För att jag har aldrig suttit vid ratten på en bil. Jag har kört mopp och sådär så jag kan ju trafikregeln. Men jag kan ju ingenting om hur man växlar eller hittar så här dragläge, sådana grejer. Så jag tänker att jag kommer fejla jättemycket ikväll och det blir säkert jättekul att se. Och sen har jag ganska mycket att göra jag. Jag har värsta så här to-do-listan som jag kan läsa upp sen om ni vill. Så jag tänker att det kanske blir en bra händelserik vlogg. Såvida inte något kommer i vägen, typ att jag börjar må illa igen eller vad som helst. Okej, det jag ska göra idag är alltså att städa mitt rum. För det är jättestökigt efter att jag har fyllt år. Det är liksom ballongerna i taket och det är så här presentpapper och kläder överallt. Sen så ska jag lägga upp min vlogg. Min födelsedagsvlogg och det måste jag göra direkt för att jag inte redigerat klart den. Och den skulle ha kommit upp i morse och nu är klockan 12. Och det lär ju ta någon timme eller två. Så ska jag rätta gamla matteuppgifter. Ni bara, okej. Men vi har räknat liksom ganska många uppgifter på sista tiden. Och så har jag så här rättat. Och så har jag fått fel på jättemånga uppgifter. Fast jag har inte orkat kolla vad jag har gjort fel. Så det måste jag kolla för att sen när vi har prov så är det inte så bra om jag inte kan någonting. Sen så ska jag planera julvideos. Eller bara liksom videos i allmänhet. Så jag tänkte kolla upp lite så här i min kalender nu. När jag kan göra videos och när jag ska komma upp videos. Så lite så här advent. Kanske när jag och Lucas ska göra pepparkakshus och sånt där. Sen ska jag plugga franska. För det har jag prov i. Jag ska ta hand om disken. Jag ska göra 2 läxor. En i historia och en i samhällskunskap. Sen har jag skrivit att jag ska filma en gymnasievideo. Och med JFR och Kejsa. Jag vet inte, alltså det har inte kommit några bud från JFR och KSAP än. Jag vet att de är på väg men de har inte kommit idag så det är inte ens säkert att, eller klockan är ju 12 nu så de kanske kommer sen. Men det är inte säkert att jag kan göra det. Och sista saken, köra bil. Så att nu sätter vi igång och redigerar, lägger upp vloggen, sen ska jag städa. Nu har jag typ redigerat klart. Jag ska byta musik på ett ställe för jag tycker inte att den passar. Jag ska lära mig hur man blurrar för det måste jag göra på ett ställe. Klockan är 2:45 och jag är precis klar. Så skönt, jag har suttit med så länge och det är en massa där. Problem typ när jag skulle såhär blurra. Jag bara, hur gör man? Och så tog det så lång tid. Och så skulle jag såhär göra det på den här bilden också. Ja, ni har redan sett det då, så nu bryr jag inte. Men nu har jag tidsinställd. Så den ska komma upp prick 3:00. Så tänker jag att folk kanske kommer hem från skolan och ser den då. Så att det känns riktigt bra att kunna stryka det här. Alltså riktigt bra. För nu har jag kämpat hårt. Då är det dags att städa och sen ska jag väl typ diska och sen borde jag verkligen ta ett tag i och plugga. Alltså fattar ni att jag liksom städar och diskar hellre än att plugga.
Så, nu kan jag stryka städa. Vad skönt det var att bli av med allt. Alltså jag hatar att ha stökigt och ändå har jag det hela tiden. Det är lite så här kort och mappar här, men alltså det får ju vara. Men annars så, och det där ska jag ta hand om någon annan gång. Men så har mina ballonger där. Och mitt stativ som jag fick. Min studielampor. Väska. Annars ser ni, det är liksom tomt på golvet. Mitt i diskningen så fick jag blommor. Jag vet tyvärr redan vem de är ifrån och de är från mitt nätverk Ent. För att jag fyllde i år igår. Alltså hur fina var inte de här? Wow! Det står grattis på födelsedagen, världens bästa Lovisa. Kramar från Ent. Tack Ent! Det ser ut som att vasen är jätteliten till blommorna, men alltså det ser ju typ ändå bra ut. Alltså de är så fina! Så då, nu kan jag checka av lite plugg. Inte riktigt allt än. Jag har hoppat över lite och gjort lite halvdant på några grejer. Men det skiter vi i. Min brorsa och pappa kom precis hem med posten. Och jag har ett brev att hämta ut på posten. Så det ska jag göra för att den här videon är i samarbete med dem jag har fått paket från. Sen har jag beställt en grej på Black Friday. Jag antar att det är det jag har fått. På Black Friday så köpte jag de här marmorborstarna från JFR. Det är inte sponsrat av JFR, men jag köpte dem i alla fall. För att jag tänkte ha dem... Alltså jag har ju en sån här med alla mina borstar just nu. På mitt skrivbord eller sminkbord eller... Jag vet inte, alltså det är ju allting jag använder ju till. Alltså läxor och smink och allt möjligt, men ja. Så då tänkte jag att det skulle vara finare om alla borstar var samma här i. Men jag tror det är lite att ha de här i. Alltså de var så små. Jag hade förväntat mig att de skulle vara jättemycket större. Vad förvånad jag blev. Alltså det är säkert inget dåligt med det. Det är inte så jag menar. Men alltså jag blev bara förvånad att de var så himla små. Alltså det här blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig. Det här var ju jättefult. Man ser ju liksom ingenting av borstarna. Ja. Så det var kanske inte så här smartaste köpet. Men... whatever. Jag vet inte om man kan skicka tillbaks eller om jag orkar. Vi får se. Men nog med det. Nu ska jag checka av lite till och sen ska jag gå ner och hämta paketet. Och sen tror jag att pappa och jag ska ut och köra. Så där, nu kan jag stryka rätta matteuppgifter. Det var jättemycket slarvfel jag hade gjort så att det var inte så farligt. Okej, vad har jag kvar? Plugga franska. Filma kan jag inte göra. Kör bil ska jag göra nu. Och duschar jag gärna efter maten. Så nu drar vi och övningskör. Alltså jag är så taggad men så rädd. Alltså jag har liksom aldrig kört bil. Det kommer ju gå så himla dåligt. Okej, jag har en dålig nyhet till alla er som har kommit till den här videon. Bara för att se mig köra. Ni får vänta lite till. För nu så ska vi äta mat. För att vårt favoritmatställe stänger klockan 8. Och klockan är alltså 8 nu. Så vi behövde köpa mat först. Sen åka hem, äta och sen ska vi ut och köra. Så ni får vänta lite längre. Vår julaj, vår julaj. Nu ska vi ut och köra. Och klockan är 8:30. Så det blir inte så länge. Alltså inte för att jag kommer inte åka runt och köra en timme. För jag kan ju inte ens köra liksom. Men så fort jag kommer hem så tänkte jag visa er vad jag fick i paketet. För den här videon är i samarbete med Case App. Ni kanske kan få en sneak peek. Marmor. Glitter. Glitter. Ska Lovisa köra bil? Vad är det första du ska göra nu då? Ta på mig säkerhetsbältet. Så,
så prova bara. Bra, och så kör du försiktigt här nu. När jag säger till, du ska hålla dig på rätt sida. Då kommer du att trycka ner kopplingen och sen bromsa. Så nu säger jag stanna, det betyder koppling, bromsa. Så ja, då känner du hur mjuk man ska. Och flyttar motorstopp. Nej, du gasar för mycket. Bara lite grann gasa och sen släppa. Men jag känner ju knappt gasen. Sådär ja, och så släpper du upp kopplingen sakta. För gasa för mycket. Så, bra, du kommer iväg. Kör försiktigt här nu. När jag säger till, jag kommer bara säga stanna. Och då betyder det, koppla ner kopplingen och bromsa. Och håll kvar kopplingen nere, för annars får du motstånd. Okej. Stanna. Bra. Så kör du dragläget igen. Det här går bra, Lovisa. Det var jättebra. Oj, oj. Ja, jättebra. Perfekt. Nästan förglömde kopplingen där. Ja. Nu ska du vrida ratten fullt åt det hållet. Då har jag lagt mig på körskolan att man ska ta hand över hand. Nu har du dragläge, så du måste släppa sådär. Bra! Det där var bra. Oj, nu blev det... Motorn gillar inte när du kör sådär. Stanna. Det är mjukare bromsningar också. Då provar jag igen. Släpp direkt. Kan jag släppa ner? Ja, precis. Känner du nu? Ja. Det där var jättebra start, Lovisa. Det var den bästa hittills, tror jag. Fick du med det? Ja. Stanna. Jag är bäst, hörni. Kör på den här vägen. Ja, det där är skitbra. Det där var banan med den bästa hittills, tror jag. Kan du köra hem? Ja, stanna. Nej. Det ser bra, David. Skitbra. Det är kanon. Jättestift. För första gången är helt otroligt bra. Ja. Stanna. Jag älskar Lukas, hade varit här, han hade varit imponerad. Jag lägger i tvåan. Nej, du måste ju koppla när du lägger i tvåan. Lägg i tvåan. Så ja. Bra. Tvåan. Och så släpper du koppling försiktigt. Jättebra! Och så stanna. Så. Då lägger du i ettan. Så trycker du på av. Så drar du åt handbromsen. Så. Alltså man sitter ju på helspänn. Hon sitter på helspänn. Så. Nu har jag kört. Alltså det är jätteläskigt. Fast ändå alltså kul. Att kunna såhär bara shit, jag sitter här och kör. Det var väldigt kul, det var väldigt läskigt. Det känns jättekonstigt, alltså jag är så ovan. Jag är van med liksom en moppe och jag vet, jag känner min gas och broms på moppen. Jag vet precis hur den funkar. Och precis så är det ju med bilar också. Jag kommer ju liksom lära känna den här bilen. För vi har liksom, en av våra bilar är manuell och en automat. Och jag har sagt till mig själv att jag inte får köra automat. För att då kommer jag vilja köra det hela tiden. Så jag tänker bara köra manuell. Och då kommer jag ju vänja mig vid den här bilen liksom. Men det känns jättekonstigt. Och just den bilen som vi har som är manuell är väldigt liksom aggressiv. Bara att jag trycker lite grann på gasen så bara vroom. Och det, ja, det är läskigt. Men innan jag slutar den här bloggen så tänkte jag dela med mig av julklappstips från Case App. Den här videon är som sagt i samarbete med Case App. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det nu. Men det är bra att det är tydligt. Och jag har fått beställa hem 3 produkter från dem. Och jag har gjort det tidigare i samarbete med dem. När jag beställde 3 mobilskal. Den här gången har jag beställt 3 skins. 2 till min dator och 1 till min mobil. Och jag blev först jätteförvånad att paketet var helt platt. För jag trodde att skins var sån här mjuka skal. Alltså ni vet, gummiskal typ. Men det är ju bara klistermärken. Så jag bara, va? Nej. Men jag tror att det här är nice också. Så till min iPhone så har jag beställt bara en typ silver glittrig baksida. Jag tänker att jag ska klistra på dem här. Strax, jag tänkte bara visa upp dem. Och sen till min dator så har jag 1 svart marmor. Och 1 också silverglitter så jag kan matcha med mobilen. Dock tror jag att jag kommer tröttna på de här galet snabbt.
Men ja, ja. Jag har ju såklart en rabattkod till er. Och rabattkoden är 20LOVISA och gäller mellan idag och 15 december. Koden ger er 20% rabatt. Men jag tänkte också ha en giveaway på min Instagram som avslutas klockan 7. Så om ni vill tävla om att vinna en produkt från Caseup så får ni gå in på min Instagram som är @lovisa.hogberg. Och sen för er, om ni märker ikväll då att alltså jag vann inte, då kan ni använda den här koden. För det här är faktiskt ganska roliga julklappar. Du kan ju lägga in egna bilder här. Så det här är en bild jag har tagit från Google. Och du kanske vill ha liksom från när du var i USA och ett jättefint foto på palmer. Eller en bild på dig och din bästa kompis och ger det till din bästa kompis julklapp. Alltså det är ju jättefint. Så jag tipsar verkligen om det här till julklappar. Men nu ska jag klistra på det här. Alltså gud, jag är ju nervös. Okej, vi börjar med min mobil. Jag är liksom plast här så jag vet inte riktigt hur bra det här kommer bli. Nej, jag börjar med baksidan tror jag. Alltså det blev ju ganska snyggt men det var väldigt pilligt att få på. Så nu ska jag bara göra det med min dator också. Sen ska jag gå och duscha. Okej, nu är det datorns tur då. Jag tror jag ska ta ut äpplet först faktiskt. För att då är det nog lättast att sätta fast det. Alltså jag var jätteosäker när jag beställde det här skinnet. För att jag bara, jag kommer tröttna så fort. Och det kommer vara liksom för silverigt, för glittrigt, allting. Men jag tycker det blev jättefint. Alltså datorn är liksom silver ändå. Liksom så naturligt. Så att jag tyckte det blev ganska fint faktiskt. Och så kan jag matcha mobil och dator. Kommer ju, om mobilen ligger på datorn kommer jag ju gå runt och leta efter min mobil. Definitivt. Men gör nu så att ni går in på Caseups hemsida och beställer massa julklappar till era nära och kära med koden 20LOVISA. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi. Hej då!